det som han säger, Pavel, säger vi till honom. Och jag vet att det är många av hans svenska kamrater idag som hade önskat att de kunde vara här, men de kan inte det. Men i tanken finns de hos honom. Och därför så skrev jag lite när jag var hemma om Kenneth, och jag ville läsa om dig.